Midvinternattens köld är hård. Ledlampor gnistrar och glimma. Alla sova i enslig gård djupt under midnattstimma. Datorn vandrar sin tysta ban. Digitala signaler blinkar som fan. Om digitala signaler är haken är gluteus alltid vaken. With holly and snow, the kind we used to have back home a long time ago. December. God jul och gott nytt år, Alberazzi. Önskar vi på gluteus. Kör, ska jag köra god jul? Ja, vi kör den och så kör vi nästa.